Nu ska vi kolla på två stycken andra satser som inte används jätteofta men kommer upp emellanåt, som heter kordasatsen och bisektrissatsen. Kordasatsen ser ut så här att en korda är en linje som dras genom en cirkel. Men det är inte diametern utan det kan vara den slicer av någonstans, till exempel så här. Den går inte i mitten av cirkeln utan bara. Så vi har två stycken linjer som går igenom och så skär de varandra på något vis. Då gäller att, och då delar man upp det där de skär varandra. Den där delen kallas för A och den andra delen av den linjen kallas för B. Och likadant med den andra C och D. Då gäller att tar man de här två delarna A och B, tar de gånger varandra. Så är de lika stora som delarna på den andra linjen, C gånger D. Så vi ska kolla vad det innebär. Jo, till exempel att vi har i första exemplet, vi har en linje. En linje till. X och 15 kallas de på den ena och 9 och 5 på den andra. Då gäller ju alltså A gånger B, det vill säga X gånger 15. Är lika med 9 gånger 5. Det vill säga 15X är lika med 45. Om vi ska ta reda på x måste vi dela med 15 på båda. X är lika med 45 delat 15. Ja, det är ju 3. Så x är lika med 3. Så superenkel formel skulle jag säga. Och den finns ju, det här är det som finns på formelbladet. Så den har ni alltid med. Vi ska kolla på en till som kanske är lite knöligare. Vi har två kordor, det vill säga två linjer genom cirkeln. Vi har x och vi har 2x och vi har 8 och vi har x plus 3. Ja, då har vi mycket grejer här. Då skulle vi gångra dem, det vill säga x och 2x. Då vi tar x gånger 2x är lika med 8 gånger x plus 3. Då blir det ju parentes på x plus 3. Ja, vad får vi då då? Jo, då får vi x gånger 2x, det är 2x upphöjt till 2, är lika med 8 gånger x är 8x plus 24, 8 gånger 3 är 24. Man måste ju gångra 8 med båda. Ja, då har vi en x2, en x och en siffra. Det här borde bli pq, det vill säga vi flyttar över allting till den sidan. Och då byts det ju tecken, alltså har vi 2x2. Minus 8x minus 24 är lika med 0. Sen vill vi ju dela allt med 2. Får vi x2 minus 4x minus 12 är lika med 0. Och så gör vi pq. X är lika med. Vi byter tecken och delar med 2. Plus minus. Roten ur, samma sak, fast upphöjt till 2 och så plus 12. Vi får att 2 plus minus roten ur och där har vi ju 2 upphöjt till 2 är 4 plus 12. 2 plus minus roten ur 16. 2 plus minus och roten ur 16 är ju 4. Så vi får x1 är lika med och x2 är lika med. 2 minus 4 är minus 2. 2 plus 4 är 6. Och det är ju sträckor vi talar om nu så att det kan ju inte vara minus 2. Så den där sätter vi inom parentes. Och så säger vi att x1 det blir ju 6. Och det var en lite svårare uppgift skulle jag säga att det var C-poäng. Brukar kunna dyka upp på nationella proven emellanåt. Så det var kordasatsen. Bisektrissatsen. En bisektris, det är en linje CD som delar en vinkel, den här uppe vi ser, mitt itu. Det ser man här att det är ett streck på varje sida, det vill säga att vinklarna här på varsin sida är lika stora. Så det är en bisektris. Så det måste man alltid visa i uppgifterna. Okej, vad gäller då då? Jo, är det en bisektris, det vill säga den delar vinkel mitt itu. Då gäller att AD, den här, delat i BD, är lika med
AC den här sidan delat i BC den här sidan. Så de här två här nere delat med varann är lika med de här två på sidorna delat med varann. Så vi kollar på ett exempel. Vi ska inte dra ner mer. AD delat i BD. AD det var ju den där nere. Det är alltså 36. Så vi har 36 delat i BD. Det är alltså den. Det är alltså x. 36 delat i x är lika med AC. Den vänstra sidan, alltså 45. Delat i BC som är den högra sidan som är 30. Och hade vi så här nu så då vill jag inte x i nämnaren. Och då kunde man ju flippa runt allting och skriva om det så här. X delat i 36 är lika med 30 delat i 45. Men det här kommer ju bli jobbiga siffror i alla fall. Så här måste vi ha räknare. Alltså kan vi lika gärna ta en lös ända från början. På de där. Gör vi det. Så vi tar som det såg ut från början. 36 delat till x är 45 delat i 30. Och då får vi x lika med 24. X är lika med 24. Och det är ju lite logiskt för att om 45 är större än 30 då måste ju 36 vara större än x. Och 24 är mindre än 36 så det känns ju som att det borde stämma. Så vi har satt dem i rätt ordning. Och så tar vi en till bisektris. Bisektris alltså eftersom vi ser att vinklarna är lika stora. Beräkna AD. Ja men då kallar vi AD för x. Om AC är 31. 31. BC är 19. 19. Och AB är 39. Ja okej, det var hela var 39. Men det är inte det vi vill veta. Vi måste ju ha den här. Och hur stor är den då? Om hela är 39 och AD är x, då borde den där vara 39 minus x. Okej, då kan vi ju ta det. Då skulle man ju ta den där delat i den där, va? X delat i 39 minus x är lika med, vi går tillbaka och kollar för säkerhets skull. BD. AD delat i BD, den delat i den, ja, är lika med den delat i den. Ja, då har vi gjort rätt. X delat i 39 minus x är lika med 31 delat i 19. Och det här blir definitivt en krånglig. Så vi tar oss och gör en ändlös på den. Nej, vi ska kolla förresten hur man skulle göra. I det här fallet så skulle man korsmultiplicera. Det vill säga 19 hoppar upp dit så vi får 19x är lika med 31 gånger 39 minus x. Så 19x är lika med, så måste man gångra in här. 31 gånger 39, det fixar vi ju inte. Så man måste ju ha 1. Gånger 39 är 1209. Nu gör vi det här ändå. Bara för att se hur skulle man göra. Om det skulle vara lättare siffror. Minus 31 gånger. Det är 31x. Då tar vi plus 31x på båda. Då får vi 40. Nej vi får 50x. Är lika med 1209. Och så delar vi med 50. X är ungefär. 24,2. Så det var ju om man skulle lösa det som för hand. Man måste ändå räkna det. Men vi testar väl och se om vi har gjort rätt genom att göra låta Jogebra lösa den.
Så vi hade x delat i 39 minus x. Lika med 39 delat i 19. 24,2. Så det hade gjort rätt. Så det var kort om korda satsen och bisektrisatsen. En lite lättare och en lite svårare på båda.